Ja, ska vi ta och börja nu med datastruktur och algoritmer igen då. Välkomna till denna fredag eftermiddag. Och det vi ska göra idag, vi ska fortsätta med hashtabellerna som vi började på förra gången. Och så ska vi då titta lite på B-träd som är också en lagringsstruktur som då är en typ av träd som man kan gissa av namnet. Och om vi hinner så hade jag ett par saker till att säga om grafer. Mera grafsökningsalgoritmer då, men lite specialfall. Men när det gäller hashtabeller, ni kommer ihåg vad vi sa förra gången. Att en hashtabell är en väldigt snabb datastruktur. Man har en tabell och om jag nu ritar den neråt så här, det brukar man ofta göra. Istället för åt sidan, så vi har en array. Nummer 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så vidare till, låt oss säga, plats 12 här. Det vill säga vi har en storlek på hashtabellen som man brukar ange med lilla m. Som är 13 då, för man börjar på 0 här uppe. Och sen har vi en hashfunktion som översätter vårt universum av möjliga värden som man vill stoppa in i hashtabellen till en plats i hashtabellen. Och till exempel då så kan man ha en hashfunktion av nyckeln k som är key. Som i det här fallet kan vara k modulo, alltså heltalsresten vid division, modulo storleken på tabellen M13. Nyckel. Och det man får ut då är ett hashvärde. Till exempel, om jag tar och räknar ut hashvärdet av 3, vad blir det? Jag kör in 3 som K, vad får jag för svar? Om M är 13. Heltalsresten om man har 3 och delar det med 13. Vad sa du? 1. En bra gissning, men inte riktigt. Precis. Vi har 3 biobiljetter, vi ska dela det på 13 personer. Hur många får varje person? Ja, inga. Hur många blir över? 3. Det är ju det som moduloperatorn gör. Och om vi provar med 20, vad blir det då? 8. Bra. Och det man gör är att man kör hashfunktionen och så lägger man in på det stället. Här lägger vi 3:an. Här på plats 7 lägger vi 20. Och om vi tar 29. Vad är 29 modulo 13? 3, precis. Och nu får vi det som vi kallar en kollision här. Att bägge de här två hashar till samma plats i tabellen. Och kollisioner måste man hantera på något sätt. Ett sätt är att man gör det som kallas öppen hashning. Att man lägger någon annanstans i tabellen. Till exempel på nästa lediga plats. Här skulle man kunna lägga in 29. Eller att man gör någon form av datastruktur med en länkad lista så här. Och att 29 hamnar där. Så en av dessa behöver vi välja då. Och jättebra hashtabell, jättebra datastruktur. Går supersnabbt att hitta saker. Det är bara att köra hashfunktionen och gå till rätt plats. Så länge som vi inte har hashtabellen överfull så att ja, om man gör öppen hashning så får det ju inte plats mer än 13 stycken tal i den här. Men har vi de här länkade listorna
kedjad hashning, då kan den ju faktiskt bli hur full som helst. Och när den blir väldigt full, ja, då urartar det här till i det här fallet 13 stycken länkade listor. Så stoppar jag in 13 miljoner tal till exempel, ja, då får jag 13 länkade listor som var och en är sådär 1 miljon lång. Och då blir det inte så snabbt längre. En sak man kan göra då, det är att organisera om hashtabellen och göra den större. Så det finns metoder att göra det på ett vettigt sätt. Vi ska prata lite mer om det sen. Jag tänkte bara säga att när man pratar om hashning så är det lätt att man tänker på kryptografisk hashning. Att man hashar lösenord och sånt här. Och det är inte det vi håller på med här, även om det här är lite likt med hashfunktionen. För tanken med kryptografisk hashning är att vi har en mycket mer komplicerad hashfunktion som vi kör. Till exempel på ett lösenord. Jag matar in mitt lösenord banan. Och så körs hashfunktionen här då, som ger mig till exempel ett stort tal här. Och tanken är nu att det där ska vara så komplicerat så det går inte att gå baklänges. Här är det ju hyfsat lätt att gå baklänges. 20, ja, jag inser att det kan vara 7, eftersom det här är 7. Det kan vara 20, det kan vara 33 och så vidare. Så att det, i och med att jag hashar från en stor mängd möjliga värden till färre så går det inte att gå baklänges. Men man kan ändå göra en ganska bra gissning. Här är det svårare, just för att hashfunktionen är krånglig. Och tanken nu är att man ska slippa lagra lösenord i klartext. För vad händer om någon knäcker sig in på, låt oss säga, den här webbplatsen? Och så ser att mitt lösenord är banan, det är världens sämsta lösenord, men ändå. Och snor alla lösenorden i klartext. Och så står säkert min mailadress där också, precis bredvid lösenordet. Ja, då kan man ju prova den där mailadressen och lösenordet på en massa andra webbplatser. Och eftersom jag är lat och så har jag säkert använt samma lösenord på andra platser. Och det är inte bra. Så därför ska man då ha hashat lösenordet på det där viset. Och hur gör man vid inloggning då? Hur kan webbplatsen låta mig logga in om den inte vet mitt lösenord? Vad sa du? Jag skulle säga så här, att det man gör är att man... Jag matar in vid inloggningen här. Så loggar jag, använder jag mitt användarnamn. Och så skriver jag mitt lösenord. Och det som webbplatsen gör då, det är ju inte att den avkrypterar det där, för det går ju inte. Utan den kör det här lösenordet som jag matade in för att logga in genom samma hashfunktion. Och ser om det blir samma värde. Så på det viset så slipper man klartextlagring av lösenord. Och på liknande sätt så kan man också ha signering av till exempel filer. Att man räknar ut ett hashvärde för den filen. Så att ingen har manipulerat den och ändrat den. Men det här är då en annan typ av hashning. Det är inte hashtabeller, utan det vi håller på med i kursen här är hashtabeller. Okej? Vad är det för problem med hashtabeller då? Ja, det finns en del problem här. Och ett av problemen är att hitta en bra hashfunktion. Ni kommer ihåg, ni som var här förra gången, att då hade vi m lika med 10. Så vi har 0, 1, 2 och så vidare till 9 här. Och vår hashfunktion var då samma som den där, att fast vi tar modulo 10 istället. Och säg nu att jag använder den här för att lagra personers löner. Här har vi någon som har 29 000 kronor i månaden i lön. Vad blir det för hashvärde av det om vi kör det genom modulo 10? 0, ja, precis. Här har vi någon annan som har 38 200. Vad blir det för hashvärde? Noll, precis. Landstingsdirektören
129 000. Ja, modulo 10 ger ju den sista siffran och det är förmodligen få personer som har en månadslön som inte slutar på noll. Det vill säga alla kommer att hamna i den här första platsen på hashtabellen. Utom de få då som har en lön som slutar på något annat. Och det här är ett exempel på att då valde vi en dålig hashfunktion i alla fall för dessa data. Så ett problem kan vara att göra en bra hashfunktion. Och vi ska titta lite också på, det här var ju heltal som vi hashar. Vad händer om det till exempel är strängar? De kan man inte köra moduler på det här viset. Så det blir plötsligt mycket krångligt. Jag ska nämna termen fyllnadsgrad också, eller load factor. Och vad är det då? Jo, det är ju hur full hashtabellen är. Antalet tal som vi har lagt in. Låt oss kalla det för n. Och så delar jag det med storleken på tabellen n. Och här så är det ju då 1, 2, 3 delat med 13. 3 trettondelar, jag vet inte vad det blir. 20% någonting. Om man har det som vi kallar det öppen hashning, att man inte har några länkade listor här utan man bara lägger in saker i den riktiga arrayen här, ja, då kan vi aldrig få en fyllnadsgrad som är större än 100%. Eller 1 om man vill uttrycka det så. Men har vi listor här, länkade listor, ja, då har man ju faktiskt plats för vilken fyllnadsgrad som helst. Och när vi sa att vi la in 1 miljon personer, ja, då blir ju fyllnadsgraden någonstans kring 100 000. Vilket är alltså 10 miljoner %, vilket inte är så bra då, för att då blir det väldigt jobbigt. Och vi kommer att se sen att om man nu väljer att ha en hashtabell som växer, ja, då kan man använda fyllnadsgraden för att styra hur mycket den ska växa. Till exempel att man alltid håller fyllnadsgraden under 1. För att titta lite på nu svårigheten med att göra hashfunktioner, så låt oss då titta på strängar. Hur kan man göra en hashfunktion som arbetar med en sträng? Alltså text. Strängar. Till exempel A, B, C. Vi vill lägga in ord i hashtabellen. En enkel hashfunktion. Lägg bara ihop ASCII-koderna. Och när det gäller ABC, ja, vad är ASCII-koden för lilla A? Ja, det begär jag inte att ni ska veta, men den är 97 och sen kommer lilla B 98 och lilla C 99. Det vill säga om jag lägger ihop de ASCII-koderna, H för A, B, C-strängen här, så blir det 300 minus 1 minus 2 minus 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 294 om jag inte har räknat fel. 300 minus 1, minus 2, minus 3. Är det där en bra hashfunktion? Den är lätt att skriva för att tecken som lilla a, lilla b och så är ju egentligen bara små heltal. Det som lagras i datorn när man lagrar lilla a, det är inte liksom någon konstig krumelur eller sånt, utan det är talet 97. Så att det är bara att plussa ihop dem så har vi kört den hashfunktionen. Men är det en bra hashfunktion? Nej. Nej, varför är det ingen bra hashfunktion? Vad sa du att om? När vi plussar ut olika bokstäver, vi kan ändå få samma siffra. Man kan få samma, precis. Till exempel
A, B, C. Haschar till 294. Men det gör även till exempel A, C, B. Och B, A, C. Och B, C, A. Och C, A, B. Och C, B, A. Alltså alla permutationer, omflyttningar av samma bokstäver ger samma värde. Och vad som kanske är värre är att det blir en ganska liten rymd av möjliga hashvärden. Lilla Z har vilken kod? 122. Och vi hoppar över de svenska tecknen här. Vi tänker oss att det bara är A till Z som finns. Ja, om jag nu har 10 bokstäver, till exempel ordet strawberry, ja, det råkar bli, har jag förberett här nu, det haschar till 1109. Och förstås även sådana saker som berrystrå, ett strå som man sätter bär på, ja, det blir också 1109 och så vidare. Om vi har A, alltså 10 stycken A, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vad blir det för hashvärde av det då? Om vi lägger ihop ASCII-koderna. 970. Precis. Och om vi tar det största möjliga, 10 stycken Z. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vad blir det då? Samma sak där. Z är ju 122. Och så lägger jag ihop 10 sådana. Då blir det 1220. Så att om vi har en textsträng med 10 stycken små bokstäver, så har vi då ett intervall på från 970 till 1220. Det är de möjliga hashvärden som vi kan få. Hur många sådana här olika textsträngar finns det? Med bara små bokstäver. Det har jag också räknat ut här någonstans. Precis, exakt. 26 uppåt till 10, för det är 26 bokstäver. Och det blir 141 triljoner, 167 biljoner, 95 miljoner, 653 376. Det är ju väldigt många. Medan det här då är 251 stycken. Möjliga hashvärden. Så jag har en väldigt stor rymd av strängar som jag vill hasha och lägga in i hashtabellen. Men oavsett hur stor jag gör min hashtabell sen. Jag kan ju säga att jag har 1 miljard sådana här strängar. Och så ska jag lägga in dem i hashtabellen. Och så gör jag hashtabellen 1 miljard platser stor då, så att jag tycker att då ska jag sprida ut saker ordentligt. Nej, det kommer jag inte att göra, för det är bara de här platserna från 970 till 1220 som kommer att användas. Så att den här hashfunktionen sprider ganska dåligt bland olika platser i hashtabellen. Så det här är en nackdel då med just den här väldigt enkla hashfunktionen. Så ett problem då med hashtabeller är att det gäller att göra en bra hashfunktion. Både den där modulo 10 när vi skulle lägga in löner och den här som lägger ihop ASCII-koder när vi ska lägga in textsträngar var då ganska dåliga funktioner. Om man vill göra det bättre så kan det vara bra att ha
ett primtal som storlek på haschtabellen. Då hade vi sluppit det där dumma med lönerna. För att, låt oss säga att vi använde modulo 13. 13 är ett primtal. 13 storlek på haschtabellen. Ja. Man ska ha väldigt mycket otur om man har en datamängd där allting är jämna multiplar av 13. När det gäller textsträngar så då kan man ju leta efter färdiga bra hashfunktioner. Jag ska visa en hashfunktion som faktiskt är rätt okej här för textsträngar. Jag säger bra hashfunktion till och med. Så. En bra hashfunktion för textsträngar. Och så skriver jag den i C nu istället för pseudokod. Nej, så här gör vi inte. Så här gör vi istället. Alltså jag returnerar ett heltal och vi kan till och med ändra från int till unsigned int. För det blir så jobbigt när hashfunktionen returnerar minus någonting och så ska man använda det som index i hashtabellen. Och så ska den då returnera något. Jag skriver unsigned int result. Och startvärdet för result är 5381. Och fråga mig inte varför, jag tror inte det är någon som vet varför det där funkar så bra. Men det är ett bra startvärde som har visat sig funka bra. Och sen ska vi då gå igenom den här strängen S. Så låt mig ha en variabel C som ska vara ett heltal då. För jag skulle kunna använda char, men nu använder jag int istället. Och jag lägger till en sak till här förresten. Jag gör även strängen unsigned här. Och vad då unsigned? Bokstäver utan tecken. Jo, men igen då. Tecken är ju egentligen små heltal. Och i en del implementationer av C så är vanliga char faktiskt har tecken så att de kan vara negativa. Nu skriver jag unsigned där för att slippa det. Och sen gör vi så här då, vi gör en while loop. Och nu ska vi då gå loss lite grann med C här bara för att visa att det går att göra så. C är lika med stjärna S++ skilt från 0. Ja, vad är det där för loopvillkor då? Jo, vi ska passa på att lära oss lite C. Inte att ni måste skriva sån här C-kod, men det här är sånt som man ser i riktiga C-program. S++ betyder ju öka S med 1. Och i och med att S är en pekare, det kommer att vara det, så stegar vi fram den till nästa tecken. Stjärna S++ betyder att ja, vi tar det tecknet som S pekar på, alltså en plats i strängen. Vi lägger det i variabeln C. Och sen jämför vi med den här strängavslutningstecknet som är teckenkoden 0. Man kan skriva det som backslash 0, ungefär som man kan skriva backslash n för att ange radslut. Och det vill säga, vi ska gå igenom alla tecknen i strängen. Och vad är det vi ska göra? Jo, vi ska ge result ett nytt värde, nämligen det gamla result gånger 33 plus tecknet C. Så den gör nästan samma sak som våran dåliga hashfunktion som bara la ihop teckenkoderna. Men hade det stått bara result plus C så hade det varit så. Men i och med att jag multiplicerar det gamla värdet gånger 33
så blir det en mycket bättre spridning på värdena. Varje varv i loopen, varje nytt tecken jag lägger till, så multiplicerar det gamla med 33. Och som avslutning, return result. Och den där funkar helt okej för textsträngar. Om nu inte någon avsiktligt gör en massa, tittar på den där hashfunktionen och provar sig fram för att göra textsträngar som faktiskt hashar då till samma värde. Det är en sån där sak som man kan behöva tänka på också i vissa tillämpningar. Att om jag har fiender som ska förstöra mitt program och som kan skicka in data till programmet. Till exempel om jag har en webbplats. Eller jag har ett spel på internet som olika spelare kan logga in på och spela. Ja, om de använder en massa strängar, en massa textsträngar som alla hashar till samma plats i hashtabellen. Ja, då får man den här långa kedjan där. Och får dåliga prestanda. Så att då kan då en attacker, en som attackerar mig, försämra resultatet på min, eller försämra prestandan på min hashtabell. Det är en sån sak som man kan vara beredd på. Men i de flesta fall så kommer det här att funka jättebra. Okej. Som sagt, ett av problemen med hashtabeller är att det kan vara svårt att göra en bra hashfunktion. Men vad som kanske är det riktigt stora problemet med hashtabeller, det är att värdena kommer inte i någon särskild ordning i hashtabellen. Om jag har en array som är sorterad i ordning, 7, 9, 11, 20, 25, 30. Ja, om jag nu vill gå igenom dem i ordning, antingen för att skriva ut dem i ordning eller kanske för att ta fram alla tal som är större än 20. Vill jag ta fram alla tal som är större än 20 så innebär det ju att gå igenom i ordning. Att först hitta 20 och sen jobba sig vidare efter de som är större. Om man till exempel i en databas gör en sökning som säger att ta fram alla kunder med kundnummer större än 20. Om jag har ett binärt träd. Nej. Om jag har ett binärt träd. Vi kan göra så här. 11, 7, 9, 25, 20, 30. Ja, där går det också bra att gå igenom i ordning. Men jag kommer ihåg hur man gjorde. Man går ner här och så rekursivt jobbar man sig igenom här. Det får vi också ut talen precis i rätt ordning. Men hashtabellen då. Och så kör jag m är lika med 6 till exempel. 2, 3, 4, 5. Och 7 modulo 5, det blir 2. 9 modulo 5. Nej, fel modulo 6 menar jag. 7 modulo 6, det blir 1. 9 modulo 6, det blir 3 man. 11 modulo 6, 5. 20 modulo 6, 2 precis. 25 modulo 6. Ett, va? Så här har vi någon sorts lista. Och avslutningsvis 30 modulo 6. Ja, det blir ju 0, va? Så här har vi 30. Det vill säga ordningen här 30, 7, 25, 20, 9, 11. Ja, det är ju helt, jag ska inte säga slumpmässig ordning, men den ser ganska slumpmässig ut.
Och om vi vill gå igenom dem i ordning för att skriva ut dem, vad behöver vi göra då? Ja, då måste vi sortera dem för att vi har dem inte i ordning. Och vill jag ha alla som är större än 20? Ja, då måste jag gå igenom allihopa. 7, 30, 25 och inga mer. Så att jag har ingen nytta av hashtabellen för att gå igenom i ordning eller för att hitta ett intervall av något slag. Till exempel alla som är större än 20. Och det är kanske det stora problemet med en hashtabell. Man tycker att det är jättesnabbt och bra, men tyvärr så är ofta det här med ordning ett problem. Okej. Okay. Ytterligare ett problem som vi har nämnt, och det är ju det här med att storleken på hashtabellen. Man behöver bestämma den i förväg, men det går att få hashtabellen att växa. Och om man låter hashtabellen växa, hur gör man det då? Ja, ett enkelt sätt är att när den blir tillräckligt full, låt oss säga fyllnadsgrad över 90% eller något sånt där, då bara fördubblar man storleken på den. Det vill säga, man gör en ny hashtabell som är dubbelt så stor och flyttar över alla värden till den. Det funkar ofta bra. Det är bara det att då får man en sån här tid för insättning. Antal tal som jag sätter in och tiden i någon typ av sekunder. Ja, säg att jag gör hashtabellen 1000 stor. Då kommer den ju att de första 1000 talen, eller vad man nu valde att ha som gräns för när man gör fördubblas hashtabellen, går det jättesnabbt att sätta in talen. Det är bara att räkna ut hashfunktionen och gå till den platsen och lägga in den. Sen är det plötsligt ett tal, en insättning som tar längre tid. Ja, det var ju när hashtabellen måste byggas om. Och så fortsätter det att vara bra. Och sen blir det plötsligt ännu längre. För nu måste den här nya, lite större hashtabellen byggas om igen. Och så vidare tills det blir jättehögt. Tittar man i föreläsningsanteckningarna som finns på Blackboard så har jag ett experiment där att i början så är det 0-0 hela tiden. Och sen plötsligt så tar det kanske 40 sekunder att organisera om hashtabellen. Och då ser det ut som hela systemet har hängt sig. Och det kan ju vara lite besvärligt ibland, beroende på tillämpningen. Däremot, om man slår ut de här långa tiderna som vissa insättningar kommer att ta och delar med alltihopa. Ja, det brukar man kalla amorterad kostnad. Ungefär som att om man tar ett lån så får man amortera det. Man betalar tillbaka lite åt gången. Amorterad kostnad blir ändå ganska låg. För att här har vi flera miljoner insättningar. Och så delar jag de här många sekunderna som det tar på alla de där flera miljoner. Då får man en amorterad kostnad som är låg. Och om man mäter i tidskomplexitet så är det fortfarande år då ett. Konstant tid. Det är bara det att den där konstanta tiden är inte så konstant, utan den är, om man sprider ut den på alla insättningar så blir den konstant. Men om man räknar just den här insättningen, ja, då var det plötsligt jättelänge. Nu finns det bättre sätt att göra det där. Det finns hashtabeller som växer lite i taget allt eftersom det behövs. Och vi ska inte gå in på det, för det är detaljer. Utan det man behöver förstå om hashtabeller, det är de här grunderna. Att man räknar ut en hashfunktion och så går man till rätt plats i hashtabellen. Och blir det kollisioner så måste man hantera det på något sätt. Till exempel genom att ha en länkad lista. Okej. Okay. Kommentarer på hashtabeller? Är det liksom krångligt att göra
Alltså, är det som en hashmap då, att man gör typ en hashtabell för varje hash-element så att säga? En hashtabell för varje hash-element. Nej, men istället för att göra en kedja så gör man en ny hashtabell. Alltså här, att här blir det fullt, ja, och så gör vi en ny hashtabell där. Ja, gör man har från början. Varför har man då inte en enda stor, lite större hashtabell? Jag funderar på den här med, vad heter det, shaming, alltså kostnaden för att lista. Mm. Det här skulle ju funka att göra, det är bara det att har man otur så blir det ändå fullt i just den platsen där. Och istället för att ha små hashtabeller i varje plats i den stora hashtabellen, så varför inte göra hela den stora hashtabellen mycket större? Slå ihop alla de här små hashtabellerna till en enda jättestor hashtabell. Men det är det samma argument mot chaining då också? Ja, men chaining kommer ju... Eller det är oundvikligt kanske då? Alltså på något vis måste man hantera kollisioner, och hur många nivåer man än gör av hashtabeller så kan det bli kollisioner som man på något vis måste hantera. Men det normala sättet att hantera och slippa de här långa listorna är att man gör helt enkelt en tillräckligt stor hashtabell. Då det kan slumpmässigt bli så att vissa kedjor blir lite längre, men för det mesta så kommer de inte vara det. Okej. Okay. Då ska vi se. Då ska vi lämna hashtabellen och gå över till B-träden. Man kan ju tänka sig att hashtabeller hade varit bra i till exempel databaser. Men de används ganska sällan. Utan det man använder då, det är för det mesta just när det gäller databaser, då, just B-träd. Och därför ska vi titta på B-träd. Och för att förstå vad som är bra med B-träd, så låt oss gå tillbaka till binära träd ett ögonblick. Binära träd. Och B-träd står alltså inte för binära, utan det är en helt annan sak. Om vi har ett binärt träd. 10, 5... Jag ritar bara lite grann här i toppen på trädet. Säg att jag lägger in 1 miljon element. Element i trädet. Och så har jag ett välbalanserat träd. Så hur högt blir trädet då? Ja, ni kommer ihåg, höjden på ett välbalanserat binärt träd, det är ju 2-logaritmen. På den nivån har vi 1, på den 2, 4, 8, 16 och så vidare. Och 2-logaritmen för 1 miljon är vad då för något? Ja, ungefär 20. Jag skriver ungefär lika med 20 här. Så att höjden är ungefär 20. Och det är ju bra jämfört med att ha allt sammans i en lång array eller lång länkad lista. Ska jag leta rätt på, låt oss säga, talet 47? Ja, då är det ju mycket bättre att gå via trädet här. Man kan behöva göra 20 jämförelser, för det är maxhöjden på trädet då. Mycket bättre än den 1 miljon jämförelser som man skulle behöva göra om vi hade dem i en array istället. Men det är ändå 20 jämförelser. Det är ganska mycket. Så jämfört speciellt med hashtabeller, där är det en jämförelse om man har tur i alla fall. Räkna ut hashfunktionen och sen gå till rätt ställe i hashtabellen och se om det är där som talet ligger. Det är en jämförelse. Och nästa problem med binära träd, ja, det var ju det med att de kan bli obalanserade. Att om jag lägger in de här talen i ordning, 5, 10, 40, 50, ja, då urartar det till en enda lång, 1 miljon element lång länkad lista.
Och B-träd ska nu hjälpa oss att lösa båda de här problemen. Dels att göra trädet lägre men bredare. Och dels att vara självbalanserande. Så att varje gång man sätter in ett tal i B-trädet så kan det behöva flytta om sig lite grann. För att behålla balansen mellan de olika sidorna. Man kan göra det med vanliga binära träd också. Det finns algoritmer för att varje gång man sätter in data kanske flytta runt lite så att trädet håller sig balanserat. Men i B-träd så ingår det från början. Så, jag söder ut binära träd. Och så ska vi då titta på B-träd. Och det är lite oklart vad det där B-et egentligen står för. Det är ju inte binärt. Men det kan stå för balanserat. Det kan stå för brett. Och den som hittade på dem hette Bayer. Och jobbade då på Boeing. Så att B-et kan stå för en massa olika saker och ingen vet riktigt vilket. Förutom att det inte är binärt då. Och låt oss då titta på principen. Att om jag än en gång går tillbaka till binära träd. Binärt träd. Då kan man ju rita en nod i trädet sådär. Att jag har ett tal. Och sen som en nyckel då. Och sen har jag vänster och höger pekare här. Och jag har ju någon rotpekare som pekar ut själva rotnoden på det här viset. Och om vi går åt vänster här så har vi kanske fyra i en nod på det här viset. Och alla i det vänstra trädet under fyran är ju mindre än fyra. Och alla i det högra trädet är större än fyra. Och alla i det här delträdet här är ju större än tio då. Det är ju principen för binärt träd. B-träd då hinner vi rita upp före rasten här. Då gör vi som så att vi har en lite större nod här. Vi har fortfarande en pekare till rotnoden. Och så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så har vi då, här har vi ett träd. Här har vi ett träd. Här har vi ett träd. Och här har vi ett träd också. Och så finns det lite nycklar i det här. Mellan pekarna. På samma sätt som det finns en nyckel här. Mellan de där två pekarna till subträden. Där står 10. Och alltså är allt här mindre än 10. Så har vi några olika värden här. Och även här då så är allting här mindre än 10. Här så är det mellan 10 och 50. För att det ligger mellan 10 och 50. Här är det mellan 50 och 80. Och här är det större än 80. Det vill säga om det binära trädet hade det som man ibland kallar för ordning 2. Så kan vi säga att det här har ordning lika med 4. Och just ordet ordning är inte något som boken använder utan det är bara ett ord som man använder i många andra sammanhang. Eller mycket mer. Det är inte så att alla B-träd har 4 underträd under varje nod utan det kan vara många fler. Men principen är, i alla fall så långt som vi hinner före rasten nu, att vi har flera delträd och till exempel i det här delträdet så är det alla tal mellan 10 och 50. Okej, då är det rast. Ja, hur långt hade vi kommit med våra B-träd nu? Jo, vi hade ritat upp en nod och sagt att ja, nu har vi 4 underträd här under den där noden. Och när man letar efter ett tal som 55 då, ja,
Ungefär som man gör i B3L, man tittar på nyckeln här. Så får man då titta på, i det här fallet, flera nycklar. Men 55 måste ligga mellan 50 och 80. Så att då ska vi följa den här pekaren ner till det här underträdet. Och så får man jobba sig ner rekursivt. Ungefär på samma sätt som i binära träd. Och hur funkar det då med insättning? Hur bygger man upp de här träden? Vi har ju sett hur man gör när man bygger upp ett binärt träd. Man letar sig fram i trädet till den plats där det elementet skulle varit om det hade funnits i trädet, och så sätter man in det där. Och hur gör vi då med våra B-träd? Ja, låt oss prova. Låt oss sätta in talet 10 först. Och om vi inte har en rotnod från början så får vi allokera en rotnod. På samma sätt som man gjorde med binära träd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Och så lägger vi in 10 här. Och så sätter jag kryss, som betyder inga pekare neråt, och streck, inget tal. Och nu är ju den här rotnoden även en lövnod. Ungefär som man i ett binärt träd lägger in den första noden, så blir den också både rot och löv. Och låt oss sätta in talet 80. Ja, då hamnar ju det förstås där. För det är ju större än 10. Och sen lägger vi in 50. Ja, då behöver vi flytta runt lite. För att om jag lägger 50 här borta, då blir det ju lite konstig ordning här. Så att jag får flytta 80 hit bort och sen 50 dit. Och efter att ha satt in de här tre talen nu så är våran rotnod full. Och låt oss säga att jag sätter in 30 nu. Det ska ju vara mellan 10 och 50. Och hade det varit ett binärt träd, ja, då skulle vi ha gjort någonting i den här stilen, att vi gör en ny nod här och så sätter vi en pekare dit. Men nej, det är inte så man gör med B-träd. Utan det man gör i B-träd är att vi noterar att den här noden nu kommer att vara överfull om vi sätter in 30. Så vi måste dela den i två. För om talen inte får plats i en nod, då måste vi ha två noder. Så att när jag sätter in 30 så får jag två stycken noder så här. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Åh, inte så snyggt. Då har jag talen 10, 50 och 30. 10, 30, 50 och 80. Och innan vi kommer så långt så... Det här var ju inget bra träd, eller hur? Två noder bredvid varandra, det är inte mycket till träd. Så vi behöver en nod till som kedjar ihop dem eller sätter ihop dem. Det vill säga att vi får en ny rotnod. Och så ska vi stoppa in våra fyra tal, 10, 30, 50 och 80 här. I dessa numera tre stycken noder. Går att göra på lite olika sätt, men om jag har 10 där och sätter 30 där. Så kan jag ha 50 och 80 här nere. Och sen ritar vi dit våra pekare här. Vi har ju två pekare från den nya rotnoden. Som pekar på inte någon individuell plats i de här noderna. Utan den pekar på hela noden. Den bara, det är ungefär som att när vi har pekare till noder i binära träd. Så pekar vi liksom inte på ett enskilt fält i noden eller något sånt. Och alla de här andra platserna är... Nej, fel. Nu vänder jag på det här. Streck, kryss, streck, kryss. Och samma sak här nere, så blir det kryss, kryss, streck, kryss, streck, kryss. Där kryss betyder ingen pekare och streck betyder inget värde. På det viset.
Så det vi gjorde när en nod blev full, det var så att dela upp den i två. Och i det här fallet så behövde vi göra en ny rotnod som håller ihop de här två nya noderna. Det vill säga, det här var ju vad vi hade förut, och så växer trädet åt det hållet. För binära träd, 5, 3, 10, när vi lägger in någonting nytt som 8, så växer ju trädet neråt på det här viset. Det vill säga, från löven så växer det neråt. Och neråt låter ju lite dumt, för att, men hela trädet är ju upp och ner med roten överst, det är därför det växer neråt. Medan vårt B-träd däremot, det växer uppåt. Jag skriver B-träd växer uppåt genom att vi gör en ny rotnod. Okej. Nu har vi då plats för fem tal till. Och vi kan fylla på med mera tal tills alla platserna är fulla. Men vad händer då när vi har fyllt på så mycket att det blir fullt? Ja, om vi då behöver dela den här noden här, då gör vi det, delar den så att den blir 2, och så får vi då en ny pekare från noden upp till. Tills vi har fyllt. Vi har ju plats för 4 pekare neråt från rotnoden. Så jag har, när jag har fyllt på så mycket som går här utan att göra en ny nivå i trädet, då kommer jag ha, vad blir det? 3 gånger 4, 12, 13, 14, 15 stycken värden. Eller hur? Om vi har 15 värden. 3 i varje nod, och så har jag då totalt 1, 2, 3, 4, 5 noder. Ja, vad gör vi när det blir fullt? Ja, förr eller senare så behöver vi alltså dela en nod här. Det vill säga, den här delas upp i 2. Jag kan se det som att jag allokerar en ny. Och då har jag en pekare till. Men nu finns det ju inte plats uppe i rotnoden för de här 5 pekarna. Vi har bara plats för 4. Ja, då får vi dela på rotnoden också. Så att nu har vi samma situation som vi hade för ett litet tag sedan, att vi har inte en rotnod utan 2 stycken noder på det som var rotnivån förut. Ja, men då gör vi helt enkelt så att vi, precis som vi gjorde där, skapar en ny rotnod. Det vill säga, B-trädet växer uppåt. Det är roten som delar sig och gör att trädet blir högre och högre. Ja, det växer ju även i sidled när vi lägger till nya block på samma nivå här. Men det växer i höjdled bara genom att rotnoden delar sig i flera, och vi måste ha en ny rotnod ovanför. Notera nu också att alla lövnoder är på samma nivå. Och det gör ju att trädet är väldigt väl balanserat. Binära träd kunde ju ha, ja, om jag har binärt träd med en 5, så ska jag lägga in talet 6. Det måste vara lite obalanserat i alla fall. Här så, i och med att vi delar rotnoden och trädet växer från roten uppåt, så är det alltid perfekt balanserat. Jag har nu sagt att här har vi
det jag kallar för ordning lika med 4. Boken, om man vill läsa den och all dess pseudokod, har lite annan terminologi här. För samma träd så har de någonting de kallar för T. Som i det här fallet är 2. Det vill säga att maximalt antal underträd, det som jag kallar 4 här då, det är vad boken skulle kalla 2T. Och antalet värden som man kan ha, som jag tycker är ordningen minus 1, det skulle de kalla 2T minus 1 stycken värden i varje nod. Nu tycker jag inte man behöver, eller jag kommer inte att kräva att ni kan följa pseudokoden här för B-träden, för att den är superkrånglig när man tittar på den. Utan ni ska förstå den här principen med att man sätter in nya värden. Ibland måste man dela på en nod för att den är full. Och om man delar på en nod så att den blir full, ja, då blir det en pekare till från nivån ovanför. Och man kan behöva dela den också. Och den detta delande kan gå hela vägen upp till rotnoden. Som delas i 2 så får man en ny rotnod ovanför. Det är också så att man kan ta bort värden ur ett B-träd. Och där så fungerar det likadant fast tvärtom. Ja. Bokens terminologi, de pratar inte om ordning på träd, utan de har en variabel t då, eller en konstant för varje träd, som är halva ordningen. Så att om ni ska liksom titta i boken så ska ni känna igen det där t-et. Så att om jag säger ett träd av ordning 4 kan ha 4 underträd, så säger de att ett träd med t lika med 2 har då 2 gånger t lika med 4 maximalt antal underträd. Mm. Jo, man kan slå ihop noder också. Om vi går tillbaka till den här situationen som vi hade här, med bara de svarta siffrorna. Så om jag tar bort 80 här, ja, då har jag 2 ganska tomma noder som jag skulle kunna slå ihop. Men om jag tar bort även 50, ja, då har jag en tom, helt tom nod här. Och då gör man motsatsen till det vi gjorde när vi satte in saker. Man slår ihop de här. Och om vi bara har en pekare ner från noden ovanför, ja, då behöver vi inte den, utan då tar vi bort den. För då räcker det med en enda nod. Så på samma sätt som att trädet kan dela, växa uppåt genom att vi delar noder hela vägen upp till rotnoden, så kan trädet även krympa när man tar bort saker genom att man slår ihop noder. Okej. Vad kommer hända med 30 om vi tar bort det? Den får vi flytta ner hit. Okay. Alltså raka motsatsen till vad vi gjorde när vi delade noderna. Ja, så om vi nu förstår hur B-träden funkar här, och förstås att de blir väldigt mycket lägre. I fallet 4 så är det ju inte så jättemycket lägre. Vi har 4-logaritmen istället för 2-logaritmen. Så om 2-logaritmen för 1 miljon var 20, vad är 4-logaritmen för 1 miljon? Om jag inte tänker helt galet i huvudet här, så är det hälften. 4 upphöjt till 10 blir 1 miljon. Trädet blir alltså lägre men bredare. Vi ser ju här att man kan säga att det blir ett buskigare träd också. Ett bredare och buskigare träd. Men lägre. Nu är det så att B-träd brukar oftast ha mycket högre ordning än bara 4.
Säg att vi bara som ett exempel här nu har ordning 100. Ja, hur många nivåer behöver man då för 1 miljon? Ja, på första nivån så har vi ju en nod. På andra nivån så har vi hur många noder? Maximalt om det är fullt. Ja, vi sa ju ordning 100. Då kan man ha 100 underträd här. Under varje nod. Så att här har vi 100 noder. Under varje sån nod så kan vi ha 100 till. Så att på den här nivån här nere. Ja, då är det ju 100 i kvadrat. Så här har vi 10 000 noder. Som var och en då innehåller hundratal. Så vi har 3 nivåer här. Och vi får alltså 100 logaritmen av, om det nu var 1 miljon tal. Och 100 logaritmen, ja, 100 gånger 100 gånger 100, det är ju 1 miljon. Så att 100 logaritmen för 1 miljon är 3. Och alltså är det 3 nivåer i trädet istället för de här 20 som vi hade i ett binärt träd. Eller för den delen 10 som vi hade med ordning 4 här. Så varför använder man då inte alltid B-träd? Vi kan ju ha ordning 1 miljon så har vi en enda nod. Ja, ingenting är ju gratis i världen, det vet ni. Och det blir färre nivåer, men det blir ju förstås mer jobb att göra i varje nod. Om jag har 100 underträd här, ja, då måste jag ju leta en del i noden för att hitta var rätt underträd är. Och om jag gjorde det här extremfallet nu som jag nämnde, att jag har ett träd med ordning 1 miljon, så jag kan pressa in 1 miljon tal i en nod. Ja, då har det ju urartat till en rej. Då är det inget träd längre. Då måste jag leta igenom den där miljonen med tal. Så att varför då hålla på och krångla så här? Förutom att det är balanserande då, det är en bra sak. Jo, det har att göra med att om man lagrar saker på sekundärminne, alltså antingen disk, sådana här roterande metallplattor med magnetisk yta, eller en SSD som är helt elektronisk, då vet ni att både diskar och SSD:er är det man kallar block device. Jag skriver så här. Disk. De är för det första block device. Det vill säga, vad är ett block device för någonting? Jo, man läser data blockvis. Om jag har data i primärminnet på datorn, då kan jag hämta till exempel ett enda tal. Och det går hyfsat fort att göra det. Men när jag ska hämta data från en disk eller en SSD, då hämtar man alltid ett helt block med data. Och ett block kan vara från 512 byte till, jag skriver, några kilobytes. Jag tror SSD är gjorda så att de har 4 kilobyte som man alltid läser. Jag ska inte lova det, men jag tror det. Och om hårdvaru-blocken är 512 byte, så brukar man packa ihop flera sådana till ett logiskt block, så att man alltid läser flera kilobyte data. Och att läsa ett helt block är lika snabbt som att läsa delar av det. Och det kan ju låta konstigt. Hur kan det vara lika snabbt att läsa hela blocket? Jo, för att man läser alltid hela blocket. Man säger åt diskenheten i datorn att
nu vill jag ha dessa data och så överförs de till primärminnet. Och det är alltid hela block som man läser och skriver. Så att även om jag bara vill ha en enda byte så får jag hela blocket. Och en sak till, det är väldigt långsamt. Jämfört med att hämta saker från primärminne. Ni vet att primärminne, då pratar man om nanosekunder. Alltså miljarddels sekunder för att hämta data. Från en disk, en roterande disk då, så kan det vara 10 millisekunder för att hämta ett godtyckligt block. Det finns en sån här läsarm som på en gammaldags grammofon som ska flytta sig fram och tillbaka och hålla på. Och 10 millisekunder jämfört med några nanosekunder, det är ju en miljon gånger långsammare. Många storleksordningar långsammare än primärminne. Och SSD är snabbare än diskar, men de är kanske 100 gånger snabbare. Så att istället för att vara en miljon gånger långsammare än primärminne så är de bara 10 000 gånger långsammare än primärminne. Men det är ju fortfarande väldigt mycket långsammare än primärminne. Och vad leder det där fram till då? Jo, det är att man, när man läser data från en disk så vill man för det första minimera antalet diskläsningar. För att de var ju väldigt långsamma. Och det betyder att man vill läsa mycket data åt gången. Man vill ha nytta av allt data att man läser. Varför har man saker på disk överhuvudtaget? Det består även när strömmen byts. Dels det, att det är persistent. Och även att det får kanske inte plats i primärminnet. Kör vi lite tester med, låt oss säga, jordens befolkning, namn och adress. Då kanske det är en terabyte data. Och det får plats på disken. Men man måste ha en ganska avancerad serverdator för att ha en terabyte primärminne. Så att stora databaser ligger normalt på disk. Eller SSD. Så att för att hämta data från en stor databas eller datamängd överhuvudtaget så har man den på disk. Och då kommer det här med B-träd in. För att säga att vi tar ett diskblock. Här har vi ett diskblock. Och 4 kilobyte är lika med 4096 byte. Och så gör vi en nod av hela det där diskblocket. Och pekare tal 927, pekare tal 2080 och så vidare hela vägen bort hit där vi har en pekare. Hur stor ordning blir det på det här trädet då? Ja, det beror ju på hur många byte är varje sak här. Ja, låt oss säga att en pekare, om det är 64 bitars pekare som man ju har i moderna datorer. Hur många byte är 64 bitar? 64. Bitar. 64 bitar är 64 bitar, men hur många byte? En byte brukar normalt vara 8 bitar. Så att storleken på en pekare, 64 bitar eller 8 byte. Och heltal brukar vara 32 bitar. Är lika med 4 byte. Och om jag nu tar mina 4096 byte och delar in det i 8 byte pekare och 4 byte tal. Så kommer jag fram till att jag har. Det vill säga, jag tar 4096, jag drar bort 8 för den här pekaren här. Sen delar jag med 12
Och så får jag 340 plus 1. Så jag får ordning 341 genom att fylla hela diskblocket. Och när jag säger diskblock så menar jag även block på en SSD då. Det behöver inte vara sådana här disk med roterande plattor. Jag har alltså ordning 341. Under varje nod så har jag möjlighet att ha 341 träd. Subträd då. Sen är det en sak till, och det är att om man håller på och bygger upp ett B-träd med noder som delar sig, ja, precis när de har delat sig så kommer de ju vara halvfulla bara. Och håller man på att slå ihop dem så kanske de är ganska tomma. Så att i genomsnitt cirka 69% fulla kommer de att vara. Noderna. Så att det man skulle kunna kalla den effektiva ordningen av trädet. Om jag tar 0,69 gånger 341 så får jag då vad fick jag för något? Jag hittar inte det. Där, 235. Och låt oss avrunda till 200 så blir det lite lättare att räkna. Vi hade ju ett exempel med ett B-träd med ordning 200 förut. Ett realistiskt exempel med ett varje diskblock helt full och blir en nod. Ja, 200. Ordningen 200. Så att det kan vi räkna med. Det smarta här nu, det är ju att det blir väldigt få diskläsningar. För bygger jag ett träd här nu med de här 4096, då har jag en block, bytesblocken, så har jag först en rotnod. Det är ju en rotnod. Sen har jag på första nivån så har jag 200. På andra nivån så har jag 200 i kvadrat, det vill säga 40 000. På tredje nivån så har jag 200 i kubik, det vill säga 8. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 miljoner noder. Och eftersom varje nod har plats för 200 då, så kan jag på den här lägsta nivån med mina 8 miljoner noder, så har jag då, ska vi se vad jag får ihop det till. 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det vill säga 1,6 miljarder tal har jag plats för. Med fyra nivåer. Och hur många diskläsningar eller SSD-läsningar behöver jag göra? Ja, det är ju fyra stycken. För att ta mig igenom hela det här trädet som bara är fyra nivåer. Det är ett väldigt brett och lågt träd. Jämfört med ett binärt träd. 1,6 miljarder hade ju varit 31 nivåer någonting. Och hade jag då spritt ut noderna i det binära trädet på disken, då hade jag fått behöva göra över 30 diskläsningar istället för 4 som jag får göra nu. Så att jag får det som vi sa då förut, jag får istället för 2 logaritmen så får jag en 200 logaritm som blir djupet på trädet. Vad är det för ord då att täta på detta? X1. 1. Jag tänker på liksom, om man har en om tiden att hämta data är 2 logaritmer i det ena fallet och 200 logaritmer i det andra fallet. Vad ska jag skriva för täta här? Ja, det är fortfarande logaritmisk tid. För att det är bara en konstant som skiljer. Istället för om jag har 32 steg eller 4 steg. Då är det en faktor, vad blir det? 8. Och det är alltid samma faktor 8 där. Så att den försvinner ju ur tidskomplexitetsnotationen.
Den bryr oss inte om där. Men det är ju ändå en skillnad i tid. I det ena fallet så tar det 8 gånger längre tid att köra. Och det spelar ju roll. Liksom, om jag skriver in en fråga i databasen och så får jag vänta 1 sekund. Och det är lite jobbigt, men man får svar. Vänta 8 sekunder är ganska irriterande, kan det vara. Så därför så använder man den här typen av träd, i synnerhet i databasen. Och jag sa ju förut att det blir mer jobb inne i varje nod, för jag ska leta mig fram till rätt ställe. Men det gör man ju i primärminnet. När jag hämtar noden från disken och hämtar in den i primärminnet, och det är ju det som tar jättelång tid. Millisekunder istället för nanosekunder. Sen när man är inne och gräver runt i noden och hittar rätt underträd. Ja, där så är det ju i primärminnet, och då är det nanosekunder hela tiden. Så att då går allting jättemycket fortare än på disken. Och man byter alltså ett antal väldigt långsamma läsningar mot lite snabbt arbete inne i varje nod. Så att när det gäller saker på sekundärminnet så är B-träd jättebra. Så nästan alla databaser använder B-träd som lagerstruktur. Okej. Och som jag nämnde förut, det finns en massa pseudokod i boken, men lär er inte den, utan bara förstå det som jag har sagt här nu, så att ni förstår hur det funkar. Okej. Då, om det inte är några frågor på B-träden, så ska vi lämna dem och ska säga ett par saker om, eller en sak i alla fall, om grafsökning, som vi hade kvar egentligen sedan förra gången. Ni kommer ihåg Bellman-Fords algoritm. Och vad var det Bellman-Fords algoritm gjorde? Jo, det var ju att den gjorde det vi kallar relax på de olika bågarna i grafen. Väldigt många gånger. För den från början så vet den inte att de här ligger in till den här startnoden här borta. Utan den börjar någonstans och gör relax på bågar så här. Tills den kommer till några som är anslutna till startnoden. Så att den faktiskt kan räkna ut vad avståndet blir. Det blir inte oändligheten plus någonting, utan det blir noll plus någonting. Om vi hade vetat i vilken ordning vi ska göra det där. Då borde ju ha varit mycket smartare att börja med de här. Eller hur? För det är ju det som Dijkstras algoritm gör. Den utgår från startnoden och tar de närmaste bågarna till de närmaste noderna. Den ger å andra sidan problem om vi har negativa vikter och ännu värre negativa cykler. Så Bellman-Ford skulle ju vara jättebra om vi hade någon form av aning om i vilken ordning vi skulle göra alla dessa relax. Och i vissa fall så kan man ha det. Ni kommer ihåg vad en DAG är för någonting. En riktad icke-cyklisk graf. Till exempel att den, till skillnad från ett träd så kan den växa ihop. Grenar kan växa ihop. Men jag kan inte ha några cykler tillbaka på det här viset. Däremot så kan jag ha negativa vikter. Det är inget konstigt. Om jag vet att min graf är en DAG, att jag inte har några cykler, då kan jag göra en lite smartare Bellman-Ford. Ni kommer ihåg att det fanns något som hette topologisk sortering med hjälp av djupet förstsökning. Vi hade ju det här exemplet med man duschar på morgonen. Och innan eller efter att man har duschat kan man sätta på underkläder. Och man kan sätta på strumpor.
De där pilarna betyder att vi måste duscha först innan vi sätter på underkläderna. Vi måste duscha innan vi sätter på strumporna. Däremot så finns det ingen ordning mellan underkläder och strumpor. Det får man välja själv. Man måste sätta på sig underkläderna innan man sätter på sig byxorna. Och man måste sätta på sig strumporna innan man sätter på sig skorna. Men än så länge har vi inte sagt någonting om att man kan sätta på sig byxorna före skorna eller något sånt. Så att det är bäst att vi lägger på, för att det var ju rätt jobbigt att sätta på sig skorna först och byxorna sen. Så att byxorna först, skorna sen. Och sen då när man har både byxor och skor, ja, då kan man gå till bussen. Ungefär så där såg vårt exempel ut. Möjligen lite förenklat. Och ni kommer ihåg, vad var topologisk sortering? Jo, topologisk sortering. Betyder att man ordnar dem där i en totalordning. Här har vi en partialordning, till exempel strumpor före skor. Skor före buss. Men vi har inte sagt någonting om underkläder och strumpor, vilken ordning de kommer. Med topologisk sortering med hjälp av djupet förstsökning så kan vi skapa en totalordning. Det finns ju flera möjligheter. Man kan sätta på sig underkläderna före strumporna eller tvärtom. Men med hjälp av djupet förstsökning så kunde vi komma fram till en sån totalordning. Till exempel den här att vi måste duscha först. Sen sätter vi på underkläder. Sen kan vi faktiskt sätta på byxorna. Det är inget som säger att vi måste sätta på strumporna före byxorna. Men sen måste vi sätta på strumpor och skor. Och sen kan vi gå till bussen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och jag kan ju rita dit de här pilarna vi har. Dusch före underkläder. Dusch före strumpor. Underkläder före byxor. Byxor före skor. Strumpor före skor. Och både skor och byxor före bussen. Det jag gjort här är att jag tagit den där grafen och sen vridit runt den lite grann så att sakerna här kommer i en vettig ordning. Och om vi nu ska köra Bellman får, det vill säga göra en massa relax. Ja, om vi börjar med den som sen visade sig vara då den första orden här. Och så ska vi hitta start, eller avstånd från den, och göra relax. Ja. Om vi då tar utbågarna som går ut från dusch här. Så kan vi räkna ut avstånden till underkläder och strumpor. Och sen kan vi ta nästa. Underkläder, räkna ut avståndet till byxor. Vi kan ta byxor, räkna ut avståndet till skor och bussen. Vi kan ta strumpor, räkna ut avståndet till skor. Se om det blev närmare att gå via strumporna än byxorna. För det kommer ni ihåg att när vi gjorde relax, vare sig det var i Dijkstra eller det var i Bellman Ford, så kunde vi ibland hitta en genväg som vi inte hade sett tidigare. Och från skor kan man komma till bussen också. Och det kan ju hända att det är billigare att gå via skor än direkt från byxor. Det vill säga, nu gör vi relax på bågarna i den här ordningen som vi har topologiskt sorterat de olika noderna här. Och då behöver vi bara göra relax på varje båge en gång. Det kommer nog att Bellman Ford, då gjorde man relax på varje båge lika många gånger som det finns noder. I det här fallet är det 6 stycken noder. Då behövde man göra relax 6 gånger på varje båge. Nu behöver vi bara göra en gång. Det vill säga, istället för Bellman Ford och dess täta antal noder gånger antal bågar, så får vi nu täta jag ska ta en bättre penna
För vi går igenom varje nod, det vill säga vi får antalet noder. Och från varje nod så går vi igenom de bågar som går ut från den. Det vill säga vi tittar på varje båge en enda gång. Så istället för gånger så blir det plus här. Så vi får en mycket bättre tidskomplexitet. Antal noder plus antal bågar istället för antal noder gånger antal bågar. Och ungefär som vi pratade om i samband med sortering. I och med att vi vet mera saker så kan vi ha en effektivare algoritm. När det gällde sortering så kanske vi visste att det var bara ett visst intervall av tal som kunde vara med i datat. Här vet vi då att det är en dag. Då kan vi göra en topologisk sortering. Och sen då så kan vi ha en smartare algoritm än den vanliga Bellman-Ford som gör väldigt mycket jobb. Så istället för att köra Bellman-Ford rakt av så kollar vi att det är en dag. Vi gör topologisk sortering och sen kör vi våra relax. Men i ordning efter hur noderna var sorterade topologiskt. Hänger ni med på det? Vi kunde göra en smart algoritm just eftersom det var en dag. Då blir det ju inga cykler för den är icke-cyklisk. Och bara nämna här att om jag vill kolla först att det är en dag, att det inte finns några cykler, så kan jag använda djupet förstsökning. För att ni kommer ihåg djupet förstsökning, hur den funkar det här. Att vi målade noderna. När vi började med att jobba med en nod så målade vi en grå. Och när vi var klara med den så blev den svart. Från början är noderna vita. Och om vi då hittar en båge från en grå nod till en vit nod. Alltså en grå som vi håller på och jobbar med till en vit. Ja, då är det här en ny båge. Så att det här kommer då ingå i det vi kallar det uppspännande trädet. Det blir en trädbåge. Och den, sen blir den grå. Om vi har en båge som går till en som är grå. Ja, då går ju den tillbaka till någon där vi redan har varit. Och då är det en bakåtbåge. Det vill säga, vi har hittat en cykel. Så genom att göra djupet försökning och hålla koll på färgerna på noderna så kan vi se om det finns cykler. Så det finns en algoritm också för att kolla om någonting är en icke-cyklisk graf. Och sen då så kan man ha en lite smartare algoritm som är lite snabbare att köra än den vanliga Bellman-Ford. Okej, frågor på det? Då är det slut för idag.